U gradu profesora Baltazara živio je veliki muzički virtuoz. Maestro Koko. Vado.
Jag går sen, tar ni lådan med rabarber, va? Det är bra det. Hej! Så du ser dyster ut då. Jaffe. Gumman där uppe, du vet, med tidningarna. Ninni. Hon är på väg till kyrkogården. Ja, det är väl ingenting att vara ledsen för. Hon hade väl inte så roligt här nere. Hon har det säkert bättre nu. Det får man ju hoppas. Ja, men nu ska det gå för Ninni då? Skulle inte du ta hand om henne då? Jo, det har jag ju erbjudit mig. Ja. Ja, men det vet man inte om fattigvården går med på. Det vore ju för väl om fattigvården fick ta hand om flickstackarna. Men det är klart att jag skulle ju kunna ta hand om henne om man fick lite betalt och så. Om fru Karlsson visste hur små resurser vi har. Ja, vi är faktiskt tacksamma om vi kan ordna det på ett annat sätt. Och herr Fahlén, han har erbjudit sig och det är därför jag är här, för att kontrollera honom. Kommer inte farbror Fahlén snart? Han kommer snart, lilla Ninni. Farbror Fahlén! Farbror Fahlén! Fahlén, den där stackars målan. Hörde farbror att jag ropade? Ja, visst. Vad vill du för någonting? Där kommer mamma. Jag vet inte. God dag, herr Fahlén. God dag, fröken Sander. Nå, har herr Fahlén bestämt sig nu då? Ja, jag har inte ändrat mig. Har du, Ninni? Nej, jag vill vara hos farbror Fahlén så länge mamma är borta. Nej, det här är alldeles på tok. Och det är lika bra att myndigheterna får ta hand om flickan, och det är nu med detsamma. Men det är klart, hade inte jag så mycket att göra så ja, skulle jag naturligtvis... Att vara portvakt i den här kåken är både påkostande och påfrestande. Särskilt för tungan. Och farbror Fahlén har alltid hjälpt mamma och mig. Skulle den ta hand om flickan? Han som inte ens kan ta vara på sig själv. Och förresten, Fahlén, det här räckte nu ut. Det var väl inte igår som direktör Högstrand fick betalt för hyran. Och några målningar har han väl inte sålt på länge, tänker jag. Jag ska nog klara mitt. Hos mig kommer Ninni att få det bra, det tror jag kan garantera. Jag är så roligt hos farbror Fahlén. Jag vill alltid vara hos farbror Fahlén. Ta det lugnt, lilla Ninni. Jag tror jag förstår det. Men ser du... Det är inte jag som bestämmer en sån sak. Det gör nämnden. Och till dess vore jag mycket tacksam om herr Fahlén kunde ta hand om henne. Och det har väl fru Karlsson ingenting emot? Nej, visst inte. Men jag som har sett den där människan med tidningarna. Ja, det är klart, man ska ju inte tala ont om dem som inte är här. Men som hon sprang omkring hit och dit och var skyldig överallt. Sluta nu, fru Karlsson! Ja, men här har väl aldrig funnits någon ordning. Och är det så att det går galet, så är det inte mitt fel. Och kom ihåg att jag har varnat. Ja, då tar herr Fahlén hand om flickan så länge. Men jag återkommer. För jag vill gärna se att det går bra innan jag tillstyrker det. Här ska jag bli bästa. Adjö då, lilla Ninni. Tant. Thank you.
Bas, släpp burken och smällarna. Jag ska se om jag har lite bröd någonstans. Snälla farbror Fahlén, tala om var mamma är. Var la jag brödet någonstans då? Här. Var är mamma någonstans? Varför vill inte farbror tala om vad mamma är? Nu ska du inte vara ledsen, förstår du. Nu ska du lyssna på mig riktigt noga. Och vara riktigt modig. Har det hänt mamma något? Jo, förstår du. Din mamma har rest bort. Långt bort. När kommer hon tillbaka då? Hon kommer nog aldrig mer tillbaka. Hon är i himlen. Hon är i himlen. I himlen? Förstår du? Din mamma är död. Får jag aldrig se henne mer då? Jo, det är klart du får. Tror farbror att jag får se henne i himlen? Ja, visst, det är klart. Får jag träffa farbror Fahlén där också? Ja. Jag kan komma och hälsa på. Ja. Du, kan inte vi låtsas att jag är din pappa? Ja, jag har aldrig haft någon pappa förut. Hör du? Det är bra!
Det är de där busungarna bara. Tror vi klarar oss i alla här? Ja. Men var är Piret? Kommer inte hon med? Tänk om hon får tag i henne. Nej, aldrig Piret. Ska upp och titta efter henne. Ni stannar här. Hejsan! Hör du, vad tog busungarna vägen då? Jag vet inte. Tala om det med samma, annars vet du vad det blir. Jag vet inte. Ja, vad heter han som sköt på oss då? Jag vet inte. Om du inte säger det så... Men jag vet ju inte. Buh! Det vet du visst, det ser du. Han heter Bigge Nilsson. Var bor han då? I Femma. Fast det var inte han. Var lugn då, vi ska bara klappa ner ändan ett tag, ser du. Aj! Va? Pyta för åtta, så ska vi göra mig förenare. Men! Klå henne! Stryk ska hon ha! Nej. Bigge, det är fet att slå tjejer. Jag vet. Vi tar inte fånga och skrämmer henne riktigt. Så hon aldrig gör om det här mera. Ja, men det var det jag menade. Vi tar fast henne och låtsas att vi ska slå henne. Och så släpper vi henne sen igen. Ja! Är det sant att ingen vill köpa farbror Faléns tavlor? Vem har sagt det? Det sa alltid min mamma och det ser alla här på gården. Titta här, nu har du skönt i solen. Farbror Fahlén, var inte ledsen. Jag tycker dina tavlor är de vackraste som finns. Kurre! Kurre, kom och hjälp mig. Vad vill du? Kurre, hämta mina blommor. Du, tänk om det kommer på en knopp. Ninni, titta! Vadå? Ser du inte en knopp? Ja, en knopp. Tänk om den slår ut. Jag blir en riktig blomma. Blev du inte glad då? Jo, jag är glad, men tänk om inte knoppen slår ut. Den kanske dör. Nej, den kommer säkert slut och bli en fin blomma. Jag tänker om den gör det. Blommor är det vackraste som jag vet. Vackert som jag drömt, jag har i hjärtat gömt. Där finns en bild av lycka som aldrig jag har glömt. I min lilla, lilla värld av blommor finns det plats för alla och en var. Där på gröna ängar barnen ligger och bland blommor dansar jag. Och sommarvindar våra kinder smickar, den ska lysa varje dag. I min lilla, lilla värld av blommor, där ska alltid, alltid lyckan dröja kvar. Men sörj ej blommor små, nu kan ni väl förstå att ni ska följa med mig. Jag vill ej ensam gå. I min lilla, lilla värld av blommor finns det plats för alla och en var. Ut i träden alla fåglar sjunga,
du sjunger, tycker du? Ja. Du Ninni, du blir inte sjuk? Nej, det är bara det att jag inte kan gå. Så du är inte sjuk på något annat sätt? Nej. Du Kurre, varför tycker inte din moster om mig? Det gör hon väl. Men hon vill ju inte att du ska leka med mig. Det är ingenting. Det är både för att du inte har någon pappa. Jag säger det därför de inte tycker om mig. Och de tjatar och tjatar jämt om att du inte har någon pappa. Jag förstår inte varför de inte tycker om mig för det. Förstår inte jag heller. Du Ninni. Jag har aldrig sett min mamma. Tycker de illa om dig för det då? Du Ninni. Tänk de som har riktiga mammor och papper. De har det bra, de. Ja. Men du har i alla fall fått en pappa nu. Du menar farbror Fahlén? Jag är så snäll som han är, kan nog ingen riktig pappa vara. Direktören kanske vet att det har funnits uppfinnare och konstnärer som har dött av svält. Och sen har de blivit berömda efteråt. Och sen har folk tjänat pengar på dem. Men de har aldrig gjort sig besväret att gå med en blomma till deras grav en gång. Herr Fahlén, förstår ni inte att om jag skulle låta er bo gratis, då skulle andra hyresgäster kunna begära samma sak. Men vad skulle då bli för ordning? Jag vill göra rätt för mig. Jag arbetar och står i. Men ni arbetar inte effektivt. Om jag skulle efter nu, det skulle bara medföra att ni skulle fortsätta som förut. Vi två ska göra en affär. Jag har en tavla där ute. En bra tavla. Den ska ni köpa. Pappa, mamma säger att inte jag får gå ut och leka. Jo då, det får han visst det. Bara han lekte med ordentliga barn. Men han bara springer till din otäcka gård i femman och leker med de där busfröna. Ja, vem var inte ett busfrö när man var liten? Jag går ut och lek du. Bara du inte går dit. Tack pappa. Vi skulle aldrig adopterat pojken. Ja, men det var vi ju överens om. Du ville ju att vi skulle göra det. Trots att jag påpekar att han förmodligen har tattarblod i ådrorna. Det var ett sånt vackert barn. Jag trodde att det skulle fylla ut vårt liv på något vis. Jag tror snarare att det var ett utslag av fåfänga. Du trodde att du skulle fått namn om dig för att ha sociala intressen. Ja, är det något fel på att ha det kanske? Men du har väl inga sociala intressen? Du med dina ruckel. Det är som amorilla av eländet. Jag är affärsman. Är de inte vackra? Jo, mycket. Den här ska direktören få för 50 kronor. Nej, jag gör av princip inga osäkra affärer. Ska man köpa tavlor, då ska man köpa kända konstnärer. En Zorn till exempel. Så. Ja, härskapet kan ju fundera på saken. God middag. Tvättstuga! Va? Tvättstuga!
Pyret finns här någonstans. Vet hon är? Nej, jag har inte sett henne. Du vet nog var hon finns. Ja, var är hon? Lägg av, Lilian! Vad gör du? Vad gör du, va? Blommor. Allt är mina blommor. Ha! Kallar de här gamla lankorna för blommor? Det är inte mina blommor. Om du talar om att pyret har gömt så dänger dina lankor i marken. Slå mig istället. Men låt mina blommor få leva. Jag räknar till 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gör inte! 10. Nå, vad har hon gömt sig? Jag vet inte vad jag sagt. Nå, vad är hon? Jag vet inte. Släpp henne! Ja, titta grabbar. Tattan är här. Om ni inte släpper in i, så skär jag öronen av er. Kom då, väl! Vet han inte skäms? Dra kniv på min gård! Du blev väl inte rädd, Ninne? Jag vill bara skrämma dem. Du är så snäll, Palle. Du också, Kurre. Mina blommor. Mina stackars blommor. Var inte ledsen, Inni. Du ska få andra blommor. Mycket vackrare. Jaså, han har inte kommit härifrån. Då är det jag som går och hämtar hans föräldrar. Brinner det hemma på fru Karlsson? Det ska falla in inte lägga sig i. Och förresten så är det jag som sköter om huset här. Och jag vet nog hur man ska göra. Ja, då kanske fru Karlsson vet vad Jaffe är. Nej, jag har inte sett till en. Och förresten, vad skulle herr Fallén vilja med det? Jo, jag tänkte be honom om ett par äpplen. Till min flicka. Min flicka? Det ska inte bli många dagar till. Det ska nog jag styra om. Jo, fru Karlsson är ju ett ovanligt vänligt fruntimmer. Ja, det var inget smicker. Farmor Fallén! Har du varit ledsen? Nej. Ska jag gå upp då? Ja. Tack ska ni ha, grabbar. Ja, lite. Ja, vi ska äta sen. Vi ska äta sen. Det är bara det att, förstår du, att jag har en konsthandlare, va? Och jag tror, jag vet att han förstår mig och jag tror att jag kan sälja en tavla åt honom. Det gäller bara att hitta rätt tavla. Så att det inte du och jag blir utan middag, va? Vad säger du? Vad säger du om den där? Åh, den är vacker. Men jag förstår inte vad den föreställer. Det är en sommardag på landet. På landet? Jag har aldrig varit på landet. Herregud, vem, du har aldrig varit på landet. Jag har aldrig sett annat än de smutsiga bakgårdarna.
Tänk så mycket vackert jag har att visa dig. Det är sånt här jag tycker om att måla, förstår du? Allt det vackra som finns. Men människorna måste lära sig att se, förstår du? Så de vaknar. Den är alldeles levande. Tänk om de som jag försöker sälja den till också tyckte det. Tror farbror att jag får komma till en sån här sommaräng någon gång? Du, Ninni, det lovar jag dig att du ska få. Det lovar jag dig på din första dag hos mig. Och du ska till och med få dansa på ängen, precis som de andra ungarna. Du, Ninni. Jag känner en läkare. Han ska göra dig frisk. Ja, vi var bara grabbar, förstår du. Han var fenomenal på att göra mål. Jag hoppas. Ja, alltså, går det som det brukar gå. Man ses aldrig mer, men jag vet att han är läkare nu. Och han kommer ihåg mig, förstås. Vad var det för busunge som hade sönder rutan? Ja, vem var det då? Jag vet inte. Då måste det ha varit någon av er i alla fall. Och det ska jag bara säga att ni får inte tillbaka någon boll förrän jag har fått betalt för min fönsterruta. Och förresten har fru Karlsson redan gått efter världen. De här ungarna har slagit sönder min fönsterruta. Busungar. Här är 2,65. Det räcker till en ny ruta åt fru Karl. Håll upp. Ja, vem var det då? Nej, det var inte jag. Nej, inte var jag. Men det var inte jag som gjorde det. Nej, det var inte jag. Nej, det var inte jag i alla fall. Och vem var det då? Det var jag. Där vad vass den är. Hjälp mig, hjälp mig! Jag ska rova dig i källaren! Låt dig fyra. Vi är gifter av kniv. Paul, kom genast hit. Genast, sa jag. Nej! Akta sig för kniven, frun. Du. Stoppa ner den här. Och så är ni fina mot fyret, grabbar, va? Ja. Paul, nu kommer du med här. Det är så kul här. Kom igen nu. Vad är det för dumheter att dra kniv? Den får du aldrig ha på dig mera. Gå ut till mamma nu. Hon väntar i bilen. Tack, fru Karlsson. Det var mycket vänligt att säga till oss. Ja, jag gör bara min plikt, direktören. Ja, så var det en sak till. Det här... Det, som sagt, det var en sak till. Den här målaren, Fahlén, om han inte betalar sin hyra senast den 15:e. Ursäkta, direktören. Fru Karlsson, om inte den där målaren betalar hyran senast den 15:e, då kan ni hälsa honom att han blir vräkt. Busfrö. Det drar ihop sig, Fahlén. Ja, det gör visst det. Vill du ha lite vatten, Ninni? Ja, tack.
Farbror, varför får inte Palle leka med oss på gården? Det vet jag inte, lilla Ninni. Det vet farbror visst det. Varför får han inte leka med oss? Jo, ser du. Det är för att de är rika, vi är fattiga. Ja, men... det är väl inget vi kan leka ändå? Nej, det kan det inte. De rika och de fattiga, de får inte leka tillsammans. Varför det då? Är de fattiga inte lika bra som de rika då? Nej, är de inte. Vad konstigt. Jag som trodde alla människor var lika bra. Ja, det borde de vara. Du, Ninni. Jag måste kyla iväg ett tag. Kommer sen. Ni ska anmäla er här om ni söker för något. Ja, men jag söker inte för något. Jag söker någon. Vem då? En bekant. En vän. Går bra att sitta ner där då. Johan Fahlén. Är det inte Johan Fahlén? Jo. Ja. Du passade. Och jag gjorde mål. Du gjorde mål? Ja, jag passade. Ja. Är du sjuk? Nej, inte jag. Jag har en liten flicka. Du. Följ med in på mitt rum så får vi prata. Sätt dig här, jag är tillbaka med ett ögonblick. Ja, doktor. Säg till doktor Levin att jag kommer strax. Det ska jag göra. Vad kan jag göra för dig? Jag har en liten flicka där hemma. Är du gift? Nej! Nej. Jag har en liten flicka där hemma, hon är lam i benen. Och jag tänkte be dig titta på det. Jag har så ont om tid både på sjukhuset och min privatpraktik. Men om du kommer upp på sjukhuset nästa vecka så ska jag titta på flickan. Du får en tid om du ringer min sköterska. Det var fantastiskt hyggligt av dig. Ja, då ska inte jag störa dig längre. Men då... då ringer jag din sköterska nästa vecka. Det var roligt att se dig, Johan. Jag ringer. Gör det. Hej. Hej. Då blommar kärleken i den gula paviljongen. En gång för länge sen slog den ut för första gången. Var gång vi går mot vår sin drill den första lärkan slår. Vi sjunger i vår paviljong vår kärlekssång som vi gjort så många gång. Vackra sagor finns det många som vi minnas och vi vet att det var en gång. Även i vår tid så lär det också finnas sagotanter i en salong. När fjärilen vingar
tystnad uppbakas is. Och löften tas och löften även ges. En kväll en vår när man är ung och kär, då nära sagans land man är. Då blommar kärleken i den gula paviljongen. En gång för länge sedan slog den ut för första gången. Var gång vi går mot vår, sin drill den första lärkan slår. Vi sjunger i vår paviljong vår kärlek sånt som vi gjort så många gång. Vi hört sagan om en liten söt prinsessa som ju sov ut i 100 år. Om rödluvan vi hört och så om dessa många troll som i skogen bor. Prinsessan fick sin prins så småningom och rödluvan till mormor också kom. Ett lyckligt slut bör alla sagor ha, och när vi träffas du och jag, då blommar kärleken i den gula paviljongen. En gång för länge sedan slog den ut för första gången. Var gång vi går mot vår, sin drill den första lärkan slår. Vi sjunger i vår paviljong vår kärlekssång som vi gjort så många gång. Hallå där! Jaså, fröken Sanders, trevligt. Ja, förlåt att jag bara stiger på, men jag ville bara titta in och kontrollera hur allt fungerar. Ja, ja, allting har gått utomordentligt bra. Det har fungerat fint. Det har gått mycket bra. Har ni ätit någonting då? Mat. Ja, ja, jag skulle just gå ner och köpa det. Då kanske herr Fahlén tillåter att jag snyggar upp lite och lagar maten när jag i alla fall är här. Nej, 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 absolut inte. Det ska ni inte ta upp i dyrbara tid med. Det sköter jag själv. Det är lite stökigt där för Nino och jag. Vi hade lite party här i natt. Farfar Lena, vi hade lite party här i natt. Mm. Och tant vet inte vad sakerna ska stå för. Farfar Lena är mycket noga med vad sakerna ska stå. Ja, just det. Ja, så herr Fahlén har sånt ordningssinne. Ja, det måste man ju ha om man ska ha hand om barn. Ska ni skynda er ner och köpa mat nu? Ja, just det, ja. Ja, den är inte så tokig. Men jag kan inte köpa den. Jag menar, Fahlén är ju inte något namn. Jo, Fahlén, det var en annan sak. Jag kan ge er ett arbete som ni kan tjäna mycket pengar på. Kan ni kopiera? Ja, kan. Då ska ni få kopiera alla de stora mästarna åt mig. Kan ni börja imorgon? Ja, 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 det kan. Utmärkt. Varsågod 400 i förskott, så säger vi att vi börjar imorgon. Ja, men det är alldeles för mycket. Gör ni ett bra arbete så kan ni tjäna 1000 kronor i månaden. 1000? 1000, ja. Det var en annan sak också, Fahlén. Ni kan väl kopiera signaturer? Signaturer? Ja. Nej. Försvinn, far. Hör ni inte vad jag säger? Min herre. Det är inte stora syster ut med. Nej, det är mamma. Hör ni, min herre. Här får du inte gå omkring antasta folk. Jo, men jag skulle få lov att ringta. Bråka nu inte, utan försvinn. Jo, men jag skulle få 2 kronor. Jaja, fortsätt här nu bara. Jo då, jag håller nog reda på allting, ja. Jag styrde om så att direktören och hans fina fru fick komma hit och hämta sin rackarunge. Och jag ska nog styra om att den där målarklödden blir vräkt.
Och fattigvården får ta hand om flickstackaren. Ja, fru Karlsson är så duktig. Men det ska jag säga, att hade inte vi som bor här fru Karlsson, så då skulle vi ha... Jaså, det är kärringmöte. Ja. Och vem är det som har äran att bli avrättad idag då? Det är väl möjligtvis inte min ringa person, va? Åh, nej. Ta sig ingen förnäma tankar, herr Jaffe. Vi har viktigare personer att tala om än er. Vill du gå med mig in i den gula paviljongen? Kära Malles Tom, han tjänar all pengar än där Jaffe. Han betalar då hyran på dagen. Och det är det ju inte alla som ger. Nu är det någon som har varit här och stulit mina äpplen igen. Det är ju ni som ska hålla ordning här i huset. Ha? Men ni har inte ögonen med er. Ja, jag kan då inte hålla reda på allt löst folk som springer runt här på gården. Men jag vet nog vem det är, ja. Vem då? Målan. Äh! Jo då. Han kom och frågade om herr Jaffe var hemma. Han skulle köpa lite frukt till flickungen, sa han. Så det är ju lätt att räkna ut hur det har gått till. Fru Karlsson, hon håller reda på allting. Det kan jag aldrig tänka mig. Fallén är inte sån. Varsågod, herr Fahlén. Middagen är serverad. Jag förstår ingenting. Det är ingen idé, farbror. Tant vet allt. Jag förlåt mig, herr Fahlén, men jag ville bara hjälpa er båda. Och jag äter så mycket gott så jag kan knappt röra mig. Men sätt er, herr Fahlén. Ni är säkert mycket hungrig. Tack. Tack för maten, den var god. Den ger kraft och ädelmod. Tack för maten, den var god. Den ger kraft och ädelmod. Tararariri. Soluret har räknat min levnad och dagar i år, och där med tydlig skrift i guldet står, räkna de lyckliga stunderna blott och glöm dem som sorger. Göm alla soliga minnen och allt ska se ljusare till. Himlen kan vara ibland så tung och grå, men då ska sådär, ja. Då var det färdigt. Ja, nu måste jag faktiskt gå. Ska tant Ingrid redan gå? Jo, förstår du, tant Ingrid har många fler små ungar att ta hand om. Jag förstår att ni inte säljer så mycket tavlor, men samtidigt förstår jag inte. Ni målar ju riktigt bra. Ja, kanske det.
Jag förstår inte så mycket på konst, men jag har en känsla av att ni har talang som ni inte utnyttjar. Ja, kanske det. Min bror känner en konsthandlare. Har ni något emot att han visar upp en av era tavlor? Till exempel den där tavlan. Ja, det är klart. Det är ju mycket vänligt av er det. Ja, jag är mycket tacksam. Ska vi inte slå in den? Det finns papper där borta, farbror. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka er. Det ska jag säga er uppriktigt, herr Fahlén. Att det har varit en upplevelse att komma hit och se hur bra ni båda trivs tillsammans. Tänk om hon kunde bli frisk också. Hur blev hon lam? Jag talade med läkaren om henne och han säger att det är en psykisk blockering. Och den går ju hela, men det behövs operation också. Då får vi hoppas på det bästa. Adjö då, lilla Ninni. Adjö, tant. Ja, jag var rädd om vatten nu då. Inte plaska mig på ryggen. Jo! Blir du ren då? Ja, det är jag. Ja, jag ser ingenting. Det är bra. Ja, du. Ja, är det bra nu? Ja. Lite till bakom öronen då. Va? Lite till. Ja, ja, då säger vi det. Bra så. Bra. Ja. Nu ska vi se. Så. Här. Så. Men var ska farbror sova då? Ja, jag får väl sova i soffan. Släcka ljuset. Dröm en dröm och dröm igen. Jag ska vakta huset. Här hos mig har du det bra. Här finns allt det du vill ha. För det kan jag lova. Så ska du sova. Öppnar vi vernissagen imorgon klockan 3. Jag har bjudit in tidningarnas konstkritiker och de ledande konsthandlarna och min bästa kundkrets. Men det vore ju bra om herr Fahlén var här själv då också. Ja, det går inte. Varför det då? Nej, jag har en liten flicka som ligger sjuk hemma. Jag måste passa. Oh ja, det är ju ett motiv man måste böja sig för. Men vi får hoppas att det ska gå bra ändå. Ja, det hoppas jag också. Jo, direktör. Det är så här att jag har haft en del utgifter. Så att jag undrar om du skulle kunna tänka sig att man fick, vad säger du, ett förskott. Ja, det var naturligtvis bra. Gör det? Visst. Räcker det med 200 lappar? Oh ja, det är... Tack så mycket.
så mycket, Erik. Tack. Ja, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 23. Vi får dra en låt till sen. Bigge Nilsson. Ja, du. Ta hand om det här, så ska jag kolla läget. Du, Jaffes kontor är öppet. Va? Tänk om det finns kosing där. Håll vakt här nu. Alla pengarna ifrån. Du är nyfiken som alla andra fruntimmer. Tant Ingrid, du har hjälpt farbror att sälja en tavla. Tant Ingrid? Har inte hjälpt mig bara med att sälja en tavla. Utan nästan kanske alla mina tavlor, du. Det är du. Åh, en docka med kläder och allt. Och blunda kan den också. Det vill jag gärna veta. Vad ska namnet vara? Du kan väl ansvara. Ska den heta Kalle? Nej. Nej. Ska den heta Bosse? Nej. Nej. Ska den heta Nils Johan Einar Andersson? Nej. Ska den heta Torgny? Kan heta Christer då? Nej. Nej. Vad ska dockan heta? Det vill jag gärna veta. Vad ska namnet vara? Du kan väl ansvara. Margareta. Kom in. Fallén var hemma, det var bra det. För jag har ett par saker jag skulle säga honom. Jag har ju med en klipp på då. Ja, det är väl lika bra att Fallén flyttar med detsamma. Annars så blir han vräkt. Men det bestämmer för inte fru Karlsson? Nej, men direktören. Och som Fallén vet så är jag hans ombud här i huset. Och nu har vi tappat tålamodet. Men jag ska nog se till att flickan här kommer till fattigvården.
Det blir nog inga av med det. Adjö! Ja. Var inte ledsen, lilla Ninni. Vi ska inte flykta. Är det säkert det? Ja. Hur mycket pengar hade ni i skrinet? 250 kronor. Som jag skulle köpa frukt för imorgon. Misstänker ni någon särskilt? Det är så mycket löst folk i det här kvarteret som man kan misstänka vem som helst. Och alla äpplena stal de också. Mm. Vad är det för folk som bor där då? Ja, det kan jag fråga portvaktsfrun om. Då ska vi tala med henne. Vi hör av oss. Sagt tant Malinda att jag vill vara ensam. Men det är jag, Pyre. Och du får komma in. Varför tog polisen för Fahlén? Vad har han gjort för någonting? Han har inte gjort någonting, men de säger att han har tagit pengar av farbror Jaffe. Vem har sagt det? Tant Malinda. Ninni. Jag tror jag vet vem som har tagit pengarna. Hej då, vi ses. Men jag såg att det är de som tog pengarna ju. Grabbar, Fahlén ska klaras. Vi måste hjälpa honom. Han hjälpte oss när vi pannade duran. Vi fann honom levande va? Ja! Ta det lugnt! Gå tillbaka, lugna ner dig nu. Gå tillbaks. Vi behöver förstärkning. Gurkan och Fisen, kalla på lastgänget och kulgänget. Ni använder nödsignalen, ni vet. Repetera Gurkan. Repetera Fisen. Ja men Fisen, jag har ju sagt åt dig. Du ska inte stoppa ner fingrarna i halsen. Titta på mig, så här ska det se ut. Ja, det var bättre. Upp på taget nu och kalla på hjälp. Kom. Gänget kallar. Thank you.
Ska vi dra en låt vid han? Alltså, det blir med. En annan gång kanske. Jag hör honom! Jag hör honom!
Det är möjligt att det förhåller sig som ni säger. Men tyvärr kan vi inte få tag i chefen för gallerihallen. Och den där frukthandlaren inte heller hemma. Så tyvärr så får ni stanna kvar här så länge. Kommissarie Lindberg. Vad säger ni? Ja, koppla honom till mig då. Hallå, är det polisen? Ja, jag har fångat dem. Vilka dem? Dem? Ja, tjuvarna förstås. Ja, vi har de här. Ja, det är bra, men var är de? Var? Utanför affären på Bellmansgatan såklart. Ja, men Ninni lilla, du vet ju att jag bara vill ditt bästa. Du förstår ju att farbror Fahlén, han är en dålig människa. Jag visste inte. Ja, men du tror väl ändå inte att polisen kommer och tar en som inte är dålig? Om jag bara kunde gå så skulle jag springa ner till polisen och berätta för dem att farbror Fahlén är den snällaste människan som finns. Ja. Nu är det jag som ser till i alla fall att imorgon så kommer du till ett annat ställe och där får du mycket bättre. Ja, de har erkänt. Då nu kan herr Fahlén gå. Ja, det var ju en tråkig historia det här, men det var ju skönt att det ordnade sig så fort. Så kan det gå när skvallerkärringar lägger sig i. Märta? Ja, som tusan. Ja, vad är det? Den där målarklubben Fahlén som är för några dagar sedan. Ja. Han har blivit berömd. Men vad säger du? Titta. Ja, men jag sa ju att hans tavla var bra. Och jag som bara var fru Karlsson var honom för vräkning. Ja, men då får du åka dit med detsamma. Tavlan. Henrik, vi har ju hans tavla här. Ja, men den är ju bra. Ja, visst. Mycket bra. Den här skulle passa utmärkt ovanför barskåpet. Han blir förstås dyrare än förut, men det må vara hänt. Tant tror väl inte att farbror har gjort det? Nej, det tror jag inte, lilla Ninni. Och farbror. Vet fröken Sandro vad som har hänt? Jo då, men vet herr Fahlén vad som har hänt? Jo, tack mycket. Jag har varit med om i mitt slarviga liv med det här. Men jag menar det här. Det är inte sant. Jo, jag var där själv. Det var en kolossal succé. Det har jag er att tänka. Och min lilla modell här förstås. Är farbror berömd nu? Ja, du är lika berömd du står ju också i tidningen. Och gallerihallen vill ha hela produktionen till försäljning. Det låter väl bra, va? Ja, det är klart. Jag behöver ju pengar till hyra. Hur mycket tror ni det kan bli? Ja, nu blir det väl en 20 000 kronor alltid. Va? Jag skulle tro 20 000 kronor. Vad ska jag ha med så mycket pengar? Jo. Ser du?
Du ska till farbror och doktor och bli frisk. Ja. Och sen ska vi åka ut på landet till blommorna och allt det andra vackra. Ja, farbror doktor, han är jättesnäll. Eller hur, fröken Sand? Jo då, det är det. Ja, hur känner sig fru Karlsson idag då? Efter allt vad hon har ställt till med. Ja, jag har väl aldrig varit med om maken. Men vad skulle hon tro? Ja, det är väl så här i världen att det man vill tro, det tror man. Och hon har ju alltid haft ett gott öga till Fahlén. Ja, han är ju ett äktenskap ledig och han är ett gott parti. Tok. Ja, gamla människan. Hej, hej, och grattis. Tack. Du, Fahlén, jag försäkrar, jag misstänkte aldrig dig. Nej, det var de andra. Ja, men det här var väl roligt för herr Fahlén. Här. Ja, oh, tack. Ja, alla här på gården är så glada. Och jag har ju alltid tyckt att herr Fahlén har varit en så präktig karl. Ja, och så målar han ju så bra. Och jag som har hört så illa. Men det är klart, det beror på att man bor så där högt upp. Så hör man inte alla sanningar som sägs här nere på gården. Tack så mycket, ungar, för vad ni har gjort för mig. Och för Ninni. Ska jag inte glömma. Har ni några äpplen kvar, Jeff? Ja, några har jag väl. Alla hann de inte knycka. Hörrni, när jag nu ser er så här denna lyckliga och glada dag, så vet jag vad jag ska göra med mina pengar. Först och främst ska ordna så Ninni blir frisk. Så hon kan springa omkring som alla ni andra ungar. Och sen så ska jag ordna så att hon kan komma ut på landet. För det lovade jag henne på hennes första dag hos mig. Och det löftet, det ska jag hålla. Och sen så ska jag ordna så att alla ni ungar får komma dit ut, allihop. Så att ni rännstensungar får se något annat av vår vackra värld än de här bakgårdarna. Och jag tycker det är synd och skam att inte rika husägare som rår om det här begriper att de borde riva ner de här gamla rucklarna och bygga upp nya moderna hus. Så att alla de som bor här också kan få luft och sol. Och sen ni ungar, så fort Ninni har blivit frisk och kommit hem från sjukhuset, då ska vi allihopa åka ut på landet och så ska jag bjuda er på saft och bullar och ballonger. Det lovar jag er. Stig in. God kväll, herr Fahlén. Och välkommen. Jag försöker måla, men det är lite tomt utan Ninni. Jag kan hälsa ifrån henne. Hon var så pigg och glad så. Vad säger läkaren då? Ja, han säger som han sagt hela tiden, man kan inget säga. Nej, jag vet. Förrän på lördag då man tar bort bandagen. Men jag vet att Ninni blir frisk. Jag känner det här inne. Jag hoppas verkligen att ni har rätt. Man måste tro, fröken. Måste tro om man ska kunna lyckas.
Hela jag tror att Ninni blir frisk, ja, då blir hon också frisk. Ja, för min del, jag hoppas att hon ska bli frisk. Ja, men om inte jag tror på någonting, då händer ju ingenting. Så på lördag blir Ninni frisk. Vi ska ut på landet, ballonger. Ja, jag förstår. Jag har inte bett er komma med. Men ni gör det nu. Ja, det gör jag. Jag kommer. Ja, bra. Ja, jag kom egentligen hit för att hämta Ninni Stocka. Hon saknar en så. Dockan, ja. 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 Ingenting vi kan avgöra, då? Nej, jag tror inte det. Ja, adjö då, herr Fallén. Hej, fröken Sander. Har du fått ihop en kusin? Ja, jag har fått en notin när jag kursar tidningar. Jag har fått ihop 2 kronor. Jag kan bidra med 25 öre. Jag har en 10-öring i telefon. Jag fick en hel krona för att bli efter. Fint, vi har 1, 2, 3, 4. Jag har 4,45. Vad tycker du vi ska ge henne? Jag vet! Vi ger henne blommor. Blommor är bäst hon vet. Hej. Hej. Hur mår du? Ja, fint. Hur mår ni? Bra. Vi vill gå och hälsa på dig. Ja. Och ge dig de här blommorna. Istället för dem jag slog sönder för dig. Tack vare ni snälla allihopa. Och vad blomman är fin. De andra hälsar. Hälsa tillbaka. Vi ska nu gå in och ta bort bandagen på Ninni. Vi kommer då att se om det har gått bra. Som jag sagt hela tiden så är chansen att vi har lyckats eller misslyckats lika stora. Jag vill att du ska ha det klart för dig. Jag litar på dig. Du förstår, flickan lever i en mycket stark psykisk spänning. Vad som än händer så är det viktigt att du och fröken Sanner är lugna. Förstår du? Då bor vi inte inne idag, Johan. Ja, det gör vi. Hej, Ninni. Hej. Nu ska vi se. Det ser fint ut här. Ja, visst. Det har läkt väldigt fint. Kliar också? Nej. Du kanske inte är killig. Eller chitlig. Jo. Är du chitlig under foten? Ja. Ska se. Killar det? Ja. Det där har killar det. Ja, nu ska inte jag vara elak och killa det mer. Syster kanske vill lägga på en jadlösning och så lägger vi på förbanden. Sårna måste få lite mer tid. Fröken Sanna kanske stannar här hos Ninni. Det ska jag. Johan, du kommer med mig. Du får nog vara beredd på att det inte har lyckats. Hennes ben reagerar inte på några stimuli. Varken när jag kittlar henne eller nöp henne. Ja, vad
då? Vi har gjort vad vi kan. Jag får ingen reaktion från hennes ben. Ja, men hon sa att det kliade. Jo, det är sant. Men det finns inga reflexer i hennes ben. Och då är det meningslöst att benen reser sig igen. Men det är klart du ska bli frisk. Det är klart du ska bli bra. Jag förstår att du är besviken, Johan. Men det här kan jag inte acceptera. Det här går jag inte med på. Jag försäkrar dig att vi har gjort allt vi kan. Ja, men det räcker ju inte! Det får man ibland döja sig för. Inte jag. Jag lovar att hon ska bli frisk. Då ska hon bli frisk också. Johan Fahlén. Jag förstår att du är besviken på mig. Men jag är inte alls sårad för att du lägger skulden på mig. För jag vet att vi har gjort allt vad som står i vår makt för att hjälpa flickan. Du kan gärna leta rätt på en ny läkare. Men gör det inte för stora förhoppningar bara. Men nu ska du inte smita ifrån det här. Utan gå in och berätta för henne. Flickan älskar dig, Johan Fahlén. Och om hon inte blev frisk för att du tog henne till en läkare, så är det samma flicka. Du kan inte svika henne nu när hon verkligen behöver dig. Det ska du veta. Det var inte alltid så lätt att göra mål på dina passningar. Ja, vad ska jag göra då? Du ska naturligtvis gå in och krama om henne. Ja, men förstår inte du hur jag har planerat den här dagen? Jag skulle ta alla ungarna i kvarteret och så skulle vi åka och hämta Nini och så skulle vi ut på landet. Ballonger. Ja, ja. Jag är galen. Men jag får inte fira mitt livs lyckligaste dag. Varför inte? Ja, men förstår inte du hur jag känner det då? Men förstår inte du hur ungarna känner det? Om du drar dig tillbaka idag istället för att låta dem komma ut på landet. Och hur Ninni känner det? Om hon inte heller får komma ut på landet. Ballonger och... Du och jag är gamla kamrater. Men du är högfärdig, Johan. Vet du vad som är så hemskt? Nej. Du har rätt. Brukar du alltid dryta åt dina patienter sådär? Nej. Bara när det behövs. Det var ju bra det, så att man skämmas för sin gamla kompis. Ska jag bara gå in till henne? Ja. Hon kan inte gärna gå in till dig. Johan, kan man inte få följa med på din utflykt? Ja, är vi klara att åka då kanske? Ja. God dag, fru Karlsson. God dag. Här kommer älskensångarna, jaha, vad bra. Prinsessorna och kungarna, jaha, jaha. Här går vi i spaffos, jaha, vad bra. Friska, bra, frisk, lustig, det jaha. Och när vi kommit fram, ja då ska jag visa er. Då tar vi av oss skorna va, och springer efter korna va, och skrämmer landsortsborna va, så vet de när de ser oss att. När vi kommit fram, ja då ska jag visa er. Då tar vi av oss skorna va, och springer efter korna va, och skrämmer landsortsborna va, så vet de när de ser oss att.
Ja, ut och lek nu med barnen, Valle. Går det? Ja, visst går det bra. Här är ni. Här har du din sommare. Den är mycket vackrare än tavlan. Jag trodde aldrig att det fanns någonting så vackert. Jag kan gå.